Hej och välkomna till Bandjournalen, där du hittar det nördigaste, intressantaste och säg så här. Har det med Kiss att göra så kommer du hitta det antingen nu eller en annan gång. Idag så är det söndag, precis som det ska vara. För att då kommer den här ut varje söndag klockan 19:30. Och vi börjar direkt in i hetluften. Peter Criss slår tillbaks mot Gene Simmons påståenden att Peter Criss inte skrev en enda ton i Beth. Via branschtidningen Billboard så finns det en jättelång artikel. Jag rekommenderar varmt att ni söker upp den här artikeln för övrigt. Här lägger jag i alla fall fram fakta om att låten skrevs 71, långt innan Kiss och långt innan någonting. Peter var medlem i bandet Chelsea och originaltiteln var Beck. Ja, det här kan vi. Och den handlade om bandkollega Mike Brands fru Rebecca som ständigt ringde och störde repen och frågade: när kommer du hem? Och därav raden Beth, I hear you calling, but I can't come home right now. Ja. Hur som helst, Peter erkänner förstås att Bob Östlund polerade låten, men att kärnan är Peters. Gene kan ha åsikter, men han kan inte ändra historien. Och så finns det en liten bomb i den här artikeln också. Vad kan det vara? Jo, Peter avslöjar att det kommer komma ut en ny skiva. Och det är väl egentligen inte konstigt, för att på svenska albumlistan, alltså den fysiska albumlistan, så ligger Peter Criss den här helgen på 4:e plats. Det trodde man inte. Och när låg ett Kiss-album på 4:e plats på svenska fysiska listan? Har det någonsin hänt? Ni får återkomma till mig om det. Peter är för övrigt klar för någonting som heter New Jersey HorrorCon and Film Festival. Det är ju nästan hemmaplan för Peter Criss i New Jersey. De datumen ni ska anteckna i era kalendrar är 29-30 maj, där han kommer att medverka. Sen så går vi vidare till något trevligare. Vi ska gå till lite gitarrnörderi. Och nämligen bestämt en 1967 års Gibson EDS 1275 double neck i Sunburst. Och vi ska titta på en liten snutt här som helt enkelt handlar om gitarren var såld, men den kom tillbaks. Och Jimmy Page sa bara till Paul Stanley: "It's back where it belongs." Varför är den så viktig? Jo, för att det här var den 12-strängade halsen Paul använde på King of the Nighttime World. Vi tar och tittar lite grann på en packning. EDS 1275 in Sunburst. Yes. That's don't see cool. those. Yeah, you don't see that very often. You don't see those. I actually, when I got it back, because it was from my original collection, I sent Jimmy a picture of it. He was saying, well, it's back where it belongs. So this was from my original collection. Just for the viewers at home, when you say Jimmy, you're referring to Jimmy Page, I'm right? referring to Jimmy Okay, I Page. just want to make Sorry. sure that we're all clear on that. Sorry. That was Jimmy Page we were talking about. I don't want to name drop, but it happens to be part of the story. So yes, I was showing him that it's back home. This is the only guitar from my original collection was offered back to me. Oh, so this did get sold and then you were able to get it back. Yeah. Ja, hörni. Nästa gång som jag lyssnar på King of the Nighttime World så är det den här låten, eller den här gitarren, som gör att låten rinner ut. Sen har vi en hänvisning till en annan podd, och det är Three Sides of the Coin. Vi trodde att vi visste allting om 90-talets återförening. Men researchen Robert Conti har öppnat valvet i podden Three Sides of the Coin och avslöjar att plattan You Want the Best egentligen var tänkt som en massiv 4-disk-box. En slags boxset över Alive och Alive 2 med 68 spår. Han hittar också en Holy Grail där, en radioreklam från legendaren Wolfman Jack som gjorde reklam för Kiss Alive. Poddavsnittet är drygt en timme långt och det finns grejer som får en att totalt baxna. Och sen så ska vi ta och kika på lite annat, nämligen flipper. Det är nostalgi det.
Då finns det en firma som heter Stirred Pinball som planerar en remaster av sitt Kiss Flipper till nu 2026. Det handlar inte bara om ny färg på kabinettet, det handlar också om att uppgradera spelet till Sterns nya system Spike 2 som ger ett bättre ljud, det är HD-skärmar och framför allt någonting som heter Insider Connected. Och det innebär också att du kan logga in i din telefon på flipperspelet, svara dina poäng och tävla mot andra Kiss-fans globalt. Det är Kiss i molnet det. Gene Simmons, han fortsätter med att älta elakheter över sina gamla medlemmar. Den här gången så handlar det om Ace Frehleys självdestruktivitet. Vad menar då Simmons egentligen? Jo, det handlar om inspelningen av Destroyer 1976. Enligt Gene så satt Ace på sitt hotellrum och spelade kort eller drack istället för att komma till studion. Och det tvingade producenten Bob Ezrin att istället ta in spökmusiker som Dick Wagner för att spela på solet av Sweet Pain och akustisk gitarr på Beth. Gene menar att Ace där och då valde flaskan framför framgången. Ace har ju kontrat medan han fortfarande levde och sa att han överlevde allt det där. Ja, vad har Gene själv gjort för någonting annars? Jo, han har varit på en NBA-match tillsammans med sin fru och fastnade då på The Kiss Cam, vilket är kul i dubbelmärkelse. Vissa saker förändras aldrig. Och sen så kommer vi fram till en punkt som, det var ett tag sedan sist, nämligen Berns heta vax. Och det som nu har hänt under den här veckan som har gått är att det har kommit så sjukt mycket nya plattor. Och ni som tittade på, eller ni som följer mig på Facebook vet att jag la upp en skärmdump med jag tror runt 60 plattor som hade kommit. Och det är jättesvårt att tratta ner 60 skivor till 3 jättebra, så att vi ska gräva lite djupare. Till att börja med så ska vi ta och lyssna in någonting som ett band som heter Bullet. De kommer från Växjö och de har en platta ute som heter Kickstarter. Det kom en singel för ett tag sedan som har gjort att jag tänkte att de måste komma med en platta snart. Och det gjorde de. Det är en doft av småländsk denim. Det är diesel och det luktar AC/DC lång väg. Det är en av de plattorna som just nu snurrar hett på alla mina enheter. En annan, det är ett band från Storbritannien som heter Slade. Och självklart så är det ett Slade-coverband med en twist. För det är bara tjejer. Till skillnad från Slade som bara var killar. De skryter själva om att de är världens De skryter om att de är världens enda kvinnliga Slade-tributband. Och deras första singel är ju förstås 'Cause I Love You. Slades hit från 1972. Så att det är glamrock, det är platåskor, det är spegelhattar men med rå kvinnlig energi som ger låten ett nytt liv. Och det här är ett helt jävla album med Slade-låtar i Slades tolkning. Sen så drar vi över till Atlanten och träffar Alter Bridge. Det här Florida-bandet levererar tung amerikansk hårdrock i världsklass. Sångaren Miles Kennedy, han har till och med varit i Sverige 2023 med just Alter Bridge. Men även en gång till. Det kan ni få googla vilket band han sjöng med då. Hur som helst, han sjunger som en gud, gitarrerna tyngre än bly och den platta för er som gillar modern arena-rock. Sen tar vi en titt på vad Europa kan bjuda på. Det är dels österrikiska Eden Bridge och sen så har vi tyska Beyond the Black. Båda är tunga, tuffa band. Eden Bridge med tjejsångare. Men inte slut där. Vi ska kolla in en platta till och det är en personlig favorit. Det är kompositören Eric Serra. Han är nog mest känd för att ligga bakom musiken till Det stora blå och i stort sett alla andra filmer utav denna regissör. Vem kan det vara?
Sen Eric Serra har även skrivit musiken till en av de senare Bond-filmerna. Men han har en väldigt karaktäristisk syn och ljudbild som då går igen i den här plattan som heter Space Project UMO. Som ett slags digitalt konceptalbum som tar oss på en resa ut i yttre rymden. Så att det handlar väl egentligen om att släcka lampan, på med de där dyra hörlurarna och sen bara sväva iväg. Ni har undrat över en sak ganska så mycket, nämligen den här. Och ja, jag har fått mitt ersättningsex. Men jag har inte hunnit med att öppna den, för jag hämtade den igår på posten. Men ni som sitter där hemma kanske kan skriva en rad på Let Me Knows hemsida och berätta om, har ni fått era nya, icke felaktiga exemplar utav Alive? Men innan vi slutar så ska vi ta och titta på vad har Let Me Know-podden gjort i veckan som har gått. För det här är en podd som inte ligger på ratsidan. Det kommer någonting kul hela tiden. Och vi börjar väl helt enkelt med vårt Da Capo-avsnitt. Och det kom i lördags och det går i princip ut på att Marco Rovinen och en del andra människor var och tittade på Nighthawk på Encore i Sundbyberg. Och enligt de som var där så var det jävligt bra. Och ni som missade motsvarande konsert i samband med att Alex Bergdahl hade en föreläsning om just det, The Elder, kan ju nu, eller ni fick möjligheten att se det här igen. Och sen är frågan, kommer ni någonsin få se det? Jag kommer till, jag vet inte. Bara Robert May i Nighthawk vet. Sen så självklart så hade vi en podd till. Och den handlade om ingenting mindre än Lilla skivmässan som var för en vecka sedan i Slakthusområdet. Där träffade Mark och jag ägaren till Mellotronen som är ett skivbolag och även en postorderfirma. Han berättade en helt otrolig historia som ni kan kolla in ifall ni kikar på det här avsnittet. Men jag kan redan nu avslöja att det handlar om när det svenska skivbolaget Metronom tackade nej till att ha Kiss och andra utav Casablancas akter. Och därför så gick möjligheten över till svenska EMI. Och där har ni också förklaringen till varför först kom Hearted Than Hell ut, så det är Kiss andra platta. Och sen därefter så kom Kiss första skiva. Det berodde helt enkelt på Metronom som sa nej. Alltså det är så svindlande. Hur som helst i alla fall, ni får ha det jättebra. Vi syns snart igen med ett nytt avsnitt av Bandjournalen fyllt med Kiss. Tack och hej då.